Hejsan, nu sitter jag på och gör ordning mig för att vi ska iväg till Uddevalla. Och där ska vi så här gå på en jättestor andrahandsaffär. Och ni kanske tycker att det är lite konstigt att jag går på andrahandsaffärer. Men jag tycker faktiskt att det är verkligen jättekul. För där kan man hitta så här kläder som är till exempel från Lindex och H&M. Och de kan vara verkligen jättesnygga där. Så det är därför jag håller på att prova på lite olika andrahandsaffärer. Istället för att gå på såna kubus och sånt där. Ja, så. Nu har jag kammat mig. Det sminket jag ska ha, det är bara mascara, tror jag. Garnier. Roll-on. Kanske var... Just nu kanske era när jag kollar, det är bak och fram på er, tror jag. Då, så, ja, det är bak och fram på er just nu. Ja. Himla. Den här rollon. Ibland så blir det så att det inte kommer ut någonting. Och det är jättestörande. Men det betyder inte att den är slut för jag har knappt använt den. Men det är så att ibland blir det typ stopp på den här rullen. Det är samma sak med sån här rollon. Så här deodorant liksom. Så blir det fart med mig också med deodoranter. För de har ju lite sån här rollon sak. Eller vad man nu säger. Jag är dålig på att förklara det här. Men jag ska ha denna mascaran. Som ni nog inte ser vad det står. Det är från Maybelline New York. The 1x1 Volume Express Waterproof. Och jag behöver en spegel. Borsten ser ut så här. Den gillar jag. Jag gillar när de är så här stora. Så. Men jag behöver en spegel. Den här mascaran är så här bra för den får fint resultat väldigt snabbt. Och den gör inte direkt klumpiga fransar. Så det är jättebra. Den är lite dåligare på underfransar. Så jag typ sa i någon sminkning häromdagen att jag inte gillar att ha... När jag sätter på mascara gillar jag inte att ha ingenting på underfransarna. För jag tycker det ser tomt ut. Jag tycker det är snyggt när det är så här. Men jag ska bara göra lite mer. Lite volym vill vi ha. Säger vi. Så. Säkert jättebra. Nu är jag nog klar, tror jag. Yes, så här blir det. Ifall jag ser någonting. Men nu ska jag så sätta på ett vanligt tofs och så. Liksom. Jag just nu är jag helt förvirrad. Jag kan ta ett läppglas. Jag behöver en sån här. Sakilock! Men nu gör jag en video bara för att. Men nu blir den typ förlängd. Jag vet inte varför. Jag skulle bara säga att jag skulle lite udala på en... andrahandsaffär. Och då ska vi kolla på bröllopskläder. För jag ska gå på bröllop. Jag ska vara sån här, vad det heter, tärna eller vad sjutton heter. Ja, och sen så ska jag kolla efter vintertröjor och sånt här som den här tröjan. Så. Vi ska så här ha med oss iPaden. Så att jag har någonting att göra. Dessutom har jag tagit en åksjuketablett. För jag blir lätt åksjuk. Eller jag kan knappt sätta mig i en bil utan att jag typ håller på att spy. Eller talat. Så det är typ helt uteslutet att inte ha det. Nu ska jag sätta på det. Jag har typ fått en sån här tendens eller vad det heter. Alltså att när jag sätter upp håret så vet jag inte vad jag ska sätta upp. Så sätter jag bara upp så här. Och sen en tofs. Lätt som en plätt. Nej, men jag gillar den frisyren. Den är väldigt simpel och väldigt enkel. Och den är nu snygg. På vissa funkar det inte att ha en pompis frisyr. För det kan se lite udda ut. Men jag gillar i alla fall att ha sådana frisyrer. Jag kom på det själv, tror jag.
Eller jag kanske har sett på någon, det vet jag inte. Men ja, det var när jag var liten, eller när jag var mindre, när jag var typ 10. Så satt jag höll på med datorn och typ tänkte, jag måste komma på en ny frisyr till imorgon! Så här kollade jag på massa videos, men hittade ingenting, för allt var för svårt. Typ. Hur svåra saker som helst hittade jag. Bara, åh, den vill jag göra! Men det kan jag inte. Så jag fick alltid ta fram lite så. Nu är jag klar. Så ja, nu ska jag åka, så vi hörs helt enkelt. men hej då, vi hörs!